Första momentet är fotgående. Är ni redo? Gör långsamt framåt marsch. Vinkla vänster. Gör halt. Språng framåt marsch. Helt om. Vänster om. Gör höger om och halt. Vändningar på stället. Gör vänster om. Höger om. Helt om. Vanligt framåt marsch. Vänster om och halt. Höger om marsch. Helt om och halt. Framåt språng marsch. Gör höger om och halt. Stegförflyttningar. Två steg framåt. Två steg åt vänster. Två steg bakåt. Två steg åt höger. Framåt marsch. Höger om marsch. Sakta marsch. Gör helt om och halt. Momentet är slut. Då är nästa moment Z:an i en startpunkt där nere. Ordnen är ligg, stå, sitt. Framåt marsch. Kommendera. Vänd. Vänd. Kommendera. Vänd. Vänd. Kommendera. Vänd. Vänd. Gör halt. Momentet är slut. Nästa moment inkallning. Ni kan ställa upp i den rosa hatten. Lägg ner hunden. Lägg. Lägg. Utgå. Stanna. Tack, det räcker. Kalla in. Kalla in. Kalla in.
Momentet är slut. Då kan ni komma upp hit för att göra rutan. Ni har redan startpunkt här vid den rosa hatten. Sänd hunden. Sänd hunden. Mot rutan framåt marsch. Vinkla vänster. Vinkla vänster tillbaka till utgångspunkten. Kalla in. Gör halt. Momentet är slut. Då är nästa moment apporteringsdirigering. Ni kan ställa upp nere vid den rosa hatten. Sänd hunden. Sänd hunden. Ta porten. Momentet är slut. Kasta. Kommendera. Ta porten. Momentet är slut. Kommendera. Ta bort den. Momentet är slut. Då har vi sista momentet med fjärde dirigering. Ni kan ställa upp bredvid hindret. Lägg ner hunden. Utgå. Tack. Gå tillbaka till hunden. Kommendera. Momentet är slut.